Miljöscenen visar ett världshus i början av 1500-talet. En kvinna hänger över skyddsräcket på övervåningen. Vem är hon? Hon håller ett ölkrus i handen men verkar också hålla på med tvätten. Är hon en berusad prostituerad som spanar efter kunder? Eller är hon rent av den som driver världshuset? Kvinnor fick annars inte ägna sig åt vilka yrken som helst men just utskänkning var tillåtet. Inne i värdshusets dunkel har en kar slocknat över ett grovt tillhyxat bord. Förmodligen har han svalt lite vis med öl. En fläckig gris kliver över tröskeln och trampar omkring i de utslängda matresterna. En ung man står på vakt. Han bär bröstharnesk, kort svärd och håller en hillebard i handen. Han bär däremot inte uniform utan är klädd i den tidens modekläder. Han är en så kallad landsknäkt, En krigare mot betalning. Hans uppdrag är att följa med som vakt när en kringresande värvare, den skäggige mannen vid bordet utanför värdshuset, försöker locka unga män till att skriva in sig i fänikan. Så kallas landsknektarnas förband. till 500 man som en furste eller en kung kunde hyra för krigsändamål. Systemet med landsknektar var vanligast i Tyskland och Schweiz. Men de tog anställning runt om i världen. Där det lönade sig helt enkelt. De var den tidens skickliga och välutrustade yrkessoldater. Värvaren lockade med ett äventyrligt liv och stora chanser att bli rik. Inte så mycket genom lönen, den så kallade legan, utan genom krigslycka, alltså goda möjligheter till plundring. Landsknektarna slogs inte för en speciell kung, ett fosterland, några idéer eller ens för någon speciell religion. Nej, det var pengarna som avgjorde. Ett annat sätt att få soldater till en armé var att tvångsutskriva var tionde bonde till krigsmakten. Då fick kungen otränade, illa rustade soldater som rymde så fort tillfälle gavs. Fast billiga, till skillnad från de effektiva landsknäktarna. På 1520-talet bröt sig Sverige och Finland loss från unionen med Danmark och Norge. När de utskrivna bondesoldaterna inte räckte till lejde kungen Gustav Vasa ett par tusen skickliga landsknektar från hansestaden Lübeck. Då gick det bättre. Men till priset av en stor krigsskuld och ett starkt inflytande i huvudstaden Stockholm från tyska köpmän.